plugg efter plugget online. Den här gången tänkte jag visa hur man löser en relativt enkel ekvation. Det kan se ut så här exempelvis. Att lösa en ekvation handlar om att ta reda på det här okända, i det här fallet x. Vad, vilket värde har det här x:et egentligen? För att det här ska stämma, den här likheten ska stämma alltså. Och då står det ju så här att 2 gånger, ett osynligt gångertecken här, 2 gånger x minus 5, det ska bli 7 va? Då kan man kanske gissa sig fram här nu och det funkar ju. Men det finns ju metoder som gör att det blir mycket enklare. Om ekvationen är så här pass enkel och det är x på en sida om lika med tecknet bara, då skulle jag rekommendera att hålla för det som inte man känner till. Man kan sätta en tavelsudd så där. Och så tänker jag så här. Hopp, tavelsudden minus 5 ska bli 7. Vad ska tavelsudden vara då? Men det måste vara 12 va? 12 minus 5 är 7. Så det som står här under tavelsudden måste vara 12. Och då skriver jag det. Och när vi arbetar med ekvationer så skriver vi lika med under så här. För att någonstans, ja här nere kanske, så ska vi ha bara x:et kvar. Det vi ska räkna ut alltså. Och då sa vi så här. Tavelsudden var alltså lika med 12. Hopp, tavelsudden var 2x. 2x är lika med 12 skriver jag då va? Och då tänker jag, hopp, 2x är lika med 12. Jag vill veta 1x. 2 gånger någonting som är 12. Det måste ju vara 6 va? 1x är alltså lika med 6. Och så är det klart. Nu kan du ju kolla, ifall ni funderar har jag gjort rätt. X är lika med 6. Sätter in det i ursprungsekvationen. 2x, alltså 2 sexer, det är 12 va? Minus 5, det är 7. Jag har gjort rätt.